Tjena allihopa, välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för Skybase, säsong 3:s första Skybase. Och vi kör med den här nya Transformers-cannon som är asfet och det blir skitligt att skala färg på hela videon. Tumme upp, prenumerera på din klockan, Kevster, Underspot Creator, så kör vi rakt till videon nu. Och jag fick Mega Boomer direkt, Lin! Let's go! Wow, nu måste vi nu måste vi döda dem och få mats. Wow, nu måste vi hitta någon före de healar. Wow, jag fick Mega Boomer direkt. Kom igen, det här är matchen. Håll koll på någon nu, för om inte folk har sköld nu så dör de ASAP. Okej, vänta. Var det du som... Nej, det är de. Och de har två Mega Boomers! Båda är döda. Det finns en till Mega Boomer, Lin. Kom igen nu. Nej, vad synd det är om dem. Nej, vad synd det var om dem. Oh my god, vi fick jättemycket mats. Nu bygger vi Skybase. Oj, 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 vad är det som hände första matchen? Nu dör Linus, vi bara fixar material och sen kör vi. Passa på att farma nu. Ska vi lyckas med Boomer. Tänk på det, sen när vi hoppar ner så måste vi ha ett skott kvar. För då kan vi skippa farliga match. Jävlar vad de blir sketna på. Jag ska fixa sten och sen metall. Vi borde försöka döda någon till Mega typ. Mega är fan sjuk med Mega Boomer om man står på taken. Jag 500-500. Vi borde sticka till Mega nu. Kom igen. Åh, tänk så sätter vi den nu. Första försöket. Okej, vi behöver bara döda någon. Alltså, om vi skjuter på samma person nu så instadör de. Okej, där nere står de, Lin. Bakom trä. Han som är precis nedanför. Skjut. Men mannen, jag har inte kommit upp än. Knockad. Såja, där har vi Mats. Han kommer ta sin polare. 18. Shit. Jag vill hoppa ner och ta... Han sitter där. Lugn, vänta. Han tog inte damage. 21. Crackad. Snyggt. Jag poppar feting. Det här är metall. Vi kan nog fixa det sista nu och sen bara bygga upp. Går det ens att göra Skybase? Om två personer har fulla mats, kom. Om två har fulla mats så går det typ. Kom. Vi ser väl senare, Melin. Yes. Jag har 500, 240. Vad har du? Skjut bossen. Ingen sorg där. Sköter dig själv precis. Okej, nu är det matchen. Kom igen, Lin. Det här kommer bli asfett och stort med Skybase och hoppa ner. Man får såna. Man får inte mystik. Jag har sånt, Max. Vi ska se vad fan vi ska bygga upp. Jag spelar din karta. Inte nu. Okej, zonen blir här alltså. Vad blir zonen? Okej, det här är okej. Kan vi lyckas med det här eller? Här kommer ju någon se oss. Här kommer ju någon se oss. Det är öppen klangrejer. De är där. Tänk på det, du måste hålla inne, skjut och sen släppa när du är nära marken. Alltså här, någon måste ju se oss här. Vad tror ni? Tror ni vi klarar det på första försöket eller? Ja, det. Ja, det hade varit sjukt att vara sista kvar, hoppa ner och sen skjuta dem med sista skottet och få det. Det hade varit sjukt. 1000% att vi blir nedskjutna nu som vanligt när vi bygger Skybase. Jolin. Vi ska över berg och allting. Alltså, någon måste ju titta upp när det är 10 pers kvar. Då skjuter ni oss. Nej. Nej, det kommer ju 2 pers. Hej! Jag kittar han! Ta upp din son! Jag kittar han! Kolla på den här! Ja då! Åh, så sköt de ner oss. Jag kittade han dock och han dog av fall damage, han som förstörde. Nej, fan. Spring, Lin. Det är någon jämt oss. Lin, försiktig nu. Det flyger folk och det springer folk och det hoppar. Här, lugn. Det är en moppe här. Här är de framför oss. Lugn. Ta fram din sprängare. Här, där. Ofta inte träffade. Fan, YouTube att de sköt ner oss.
Kom nu Lin, vi kan smälla dem och sen bygga upp. 110. Nice. Nej, alltså på det. Jag är så jävla död. Det är helt sjukt. Oh, hur lever jag? Hur lever jag? Det är jag mot två lag alltså. Vi ser. Där. Nice. Det var sjuk! Siken. Quickscope. Nej! Vilken jävla snipe jag drog! Okej, vi försöker igen. Det var en snygg match. Där är hon, Lin. Skjut. Kom och låga, Lin. De döda. Ingen hade boomer va? Nope. Kolla så får man en ny boomerang där. Gratis. Okej, kom råg lamporna Lin. Den som är längst bort. Nu så, nice kom. Ingen boomer. Ingen boomer. Hade as mycket loot. Ingen boomer. Alltså så här, ingen landar här för att de vet inte vad, alltså, vad man ska göra. Ah, Tian, jobbigt. Hej, det är Stream Sniper, han har fixat en till oss. Vi gillar inte Stream Snipers alltså, men de har dödat oss i alla fall. Ännu snällt. All right, vi har en boomer allihopa. Nu måste vi fixa mats. Trimmen, var hittar man mest metall? Vi borde dra upp hit. Typ. Kolla den här lådan där i trädet om det finns något till dig. Knockad. Wow, de har bra vapen nu. Jaha, Lin, vi får fan klara oss. Jag är nästan fullt med dock. De hoppar ner nu. Ska se vad de gör. Han dog av fallmatch. Jag tar den där. Han dog av fallmatch. Nej, jag missade den. Har du hämtat det? Jag kan inte skjuta den där. Nej, det går inte. Nej. Åh. Men där hoppade inte. Den går så jävla fort nu. Jag har inga vita heels heller. Nej, vi hinner inte bygga skybasen nu. Ja, det gör du fan också. Nej, den jävla grisar. Jag ska fan döda er. Nej, de har skött ny. Vad fan är de ens? Han sköt sig själv redan upp. Det är ju en bot, eller? Kom hit då. Chill mono. Nej, vi blir nedskjutna igen. Jag ska fan bygga Skybase, jag skiter i, jag ska bygga Skybase. Det är tre lag kvar, fyra personer. Han hade fan ingen brick. Nej, sadan, wow. Men alltså, vad är det? Det är ju i hans face. Legit. Det är ju i deras face varenda gång. Jag skiter nu. Nu jävlar ska de dö med Skybase. Vänta, vad fan ska jag sikta? Vad fan ska jag sikta?
Den, just det. Just det. Okej, kom då, Skybase! Just det, Skybase. Just det, Skybase! Där. Är det en kvar? Det blir Skybase vinst nu allihopa. Fan är han? Åh, vi ska långt. Eller gå av. Lägg av. Det var ingen uppe i luften, Skybase, men han dog i alla fall. Vi kör en till, se om jag kan få en till. Och jag fick boomer, jag fick boomer. Där försvann en lama. Här har jag knockat två. Här har knockat en till. Nice. Woohoo! Too easy. Nej, det är jättemånga här. Nej, jag dog. Åh, det är skitmånga här. Han kommer ta boomen, Lin. Du borde försöka döda han. Ja, nu är han ute. Nice, ta boomen. Oh, vad rädd jag blev. Spring, Lin, spring. Du har massa mats. Spring, spring, spring. Åh, hoppa på den. Nej. Ja, spring iväg. Spring. Glida. Bygg bakom dig, Lin. Du behöver inte dö nu då. Om man pushar dig ända ner hit så är det stream sniper. Du har två, ja, vänta på mig. Nej, vänta på mig. Du har två med medkit. Du kan skippa medkit och resa mig. Och så tar vi medkit efter. Det finns två truckar. Han kommer. Wow, ja, det är bara dessa. Det är bara dessa, Lin. Skjut han i facet sen. Det där är en stream sniper, 1000%. Spring in i huset nu och heala. Här. Jag kommer dö av stormen. Kom hit. Släng din boomer. Vad fan är han? Han är på mig. Nu dör han. Nice. Oh, vad fan gör den här spelaren? Vad för helvete pushar han ända ut i stormen? Wow. Nice. Vad fan gör de här spelarna? Varför pushar de ut i stormen? Järndöda place alltså. Vad fan håller de på med? Det där var det mest järndöda jag sett. Har ni sett någon mer järndöd play eller? Och här ska vi bygga Skybase. Varför jagar de oss? Jesus Christ, vad är det där? De dog i alla fall, men jag fattar inte vad de håller på med. Död. Nej, snyggt. Har du kommit in? Crackat. Det är två till under. Ja. Döda båda. Yes. Oj, det var KS. Nice, ja, det var verkligen KS. pusha Lin. Ja, ja. Yeah.
Kan du slå ner? Ja, du här. Okej, vi måste dra. Tog du looten på han du finishade? Jolo. Det är vi mot 6 stycken och det är 3 lag kvar, så det är du och allihopa. Det känns dock som att de borde komma från... Japp, här! Akta ditt huvud, det syns där. Du kommer bli... Du mus-sepade. En till som har boomer. Där är han, jag ser han. Kom igen då, vi ska bygga. Där är 2 av lagen. Båda har sniper. Jag fattar så mycket. Crackad. Har de andra sprungit in eller? 30 bit. Jag vill se vad jag ska skjuta den. Vad fan drog de andra? Är de under oss, Lin? Akta så de inte kommer upp nu eller något nu. Kom igen då så vi kan bygga Skybus över staden. Det blir asfett. Jag dödade dem. Jag dödade båda. Han är låg här. Skjuta Elin. Polan är okänd. Knockad! Kom igen nu, bygg upp nu så vi har Skybasen. Det här gills, det här är nästan Skybase. Det här är också Skybase med grindrails. Kolla på han. Akta, nej, du skjuter mig! Han är satt ju där, så åker du på mig när jag ska skjuta han. Han träffade Lin. Men hoppa över mig nu, Lin, och sluta köra in mig i röven. Hoppa över. Ja, man kan göra det. Men... Nej, kan du sluta av mig? Jag har inte gjort det. Du får hoppa ner, Lin. För att du, kan jag få dina match så hoppar du ner för att du dör av farlig match. Alla? Ja, alla. Eller typ alla. Här. Alltså. Nu får du dra. Ja, hej då. Ja, jo, det gör jag. Det är lugnt. Det är lugnt, Lin. Vänta lite nu. Vänta lite, ta henne nu, farmor. Lugnt, flytta på Lin. Ta henne ovanför mig. Bygg upp Lin. Fall damage. Lugn. Du dueling. Ja. Nej, jag dog. Fan också, Hugo. Det är bara du, Lin. Alltså, det var ändå bra match. Alltså, synd att jag... Nej! Detta fixar du. Nice jobbat, Ludvig. Där har du, Lin. Det är du mot 2 solos. Nej, det är du mot... Nej, de var i samma lag. Jag dödade solon. Det är inte bra för mig. Det här är inte bra för dig, Lin. Du har ingen shotgun heller. Var är din shotgun, Lin? Jag har inte hittat någon. Det var bra matchen då, YouTube. Alltså, fan. Gilla videon.
Vi försökte lite skybase i alla fall. Här i slutet så hade vi så bra läge så blev jag nedskjuten. Men det var kul!